Mellan, kan det först vara gränsöverskridande för det att göra det? Att ommäla sexlekar också då? Ja. Alltså, kanske en av orsakerna till att det säger jag vet att det alltid är stort lite ädröjna mycket mörsk. Att färra ut och ett ökök som jag kanske inte ordentligt för mig hemma och ja. Men nej, alltså det är stort lite männande och mer som är helt resten det stort lite att jag kommer hem i olika stortlion och så självande till att skulle skriva ett ommäle om sexlek. Det blir ofta öle personligt och men till öle tutningar mycket för mig och Ellen och i övrigt att anten och hemmasyn att vi har ett öle sömmeligt stöd att vi skriva. Alltså vi kallar en spegel med spegel. Det gör vi. Men vi skriver det på en sån mata som är kvinnor kunna identifiera sig vid och sådär. Så nej, inte beinleis på en negativ mata, det är det inte. Först och närgande vimmersingar för folk och götene om det omvälvande som du ger ut? Faktiskt inte beinleis. Du har omvälvande, du omvälvande, det var virkelig godt, det får jag inte. Men jag får en nekva vimmersingar om heimasyna och det att jag är så aktiv av heimasyna och det är bara positivt. Jag har inte negativt torst i bröver. Då må jag spyrja. Du skriver om det, men röjner du det ordentligt? Ja. Vad heter det så där? Ja. Jag ser vad heter du men det där? Ja, det är spårning men fantasin kan ju är som räv kvarst eller vad? Ja, alltså ju självande röjner det och jag ska ha varit helt ärlig och vilken att det kan vara sånt och charmerande att ta en sån like vi sång med mannen och så action nå. Nu ska jag ommäla. Det lukar som ommäla ju isen tone like och det kan ofta bli sånt stå ut eller så istället man aktion ska fokusera. Men det är så men vi då är det väl lägga det till vix och lätta det lite och ta just ta det framåt så där så det står lite. Jag ser du har med han är glad för det men vad säger familjen annars och böterna till att du skriver sånt ting? Alltså det är slash en spårning som är väldigt aktuell hemma jag kan alltså det är helt så långt det vet out alltså och det är något som jag följer jag ska fortälja för timon och det är alltid det absolut till. Men det är väl för när kunde jag funnit ut att man bara gör det alltså inte bara att det skulle göra böten. Och det är naturligt för det att man bara har känslor och vi det är ju väldigt diskret alltså det ligger ju inte framme hemma vid hus och så där så det är slash en spårning hemma jag. Eller nu har du funnit några friska damer att hjälpa dig vid hemmasöjnen, men kvar är det männen i Ötlensnö? Det ska jag fortälja där. Och där är det tror jag att själv om så gärna vänder sig mest till kvinnor så är det en grej nekva grejer till pör och nekva ting de är till pör. Och det är män som har vänt sig till söjna och till mun och bjöd sig fram att allting. Men så då lyckas jag vill fin alla hut och och där är det flera där är jag så snart alla 5 tal det faktiskt nog snägg. Men så kommer det PS men aktion jag vill helst inte ha namn och sånt där. Och så var det aktion att ta så flera till sport och vet ta inte lyckas som kommer några jag förstår det blir på att så sport det här tar vi att det sort hon har kvällt och säga att nu är åter en bjöd sig fram att alla ting men alltså det var åt namn och sort. Kan ta allt tid. Och damerna där var det samtal om alltså att det är inte som äter alltså vi tar bara mentorna och så det snacka man för som kommer här och ska vara dolnöter så till exempel inte vi tar tar oss en planish. Nej. Kanske något mer som lustar nu för att bjöd oss fram, hur vet?